senast i singelspelet så har han där. Han har lyckats ta sig till semifinal. Det var faktiskt första gången han gjorde. Kan också tillägga att de två spelarna känner varandra ganska väl. Fast de känner varandra väl. Fast de inte möts lika ofta nu så finns med Falken så har ju haft en lite tyngre period internationellt de sista åren egentligen. Sista säsongen har inte fått det så lite mer genomtränad och taggad på flera sätt. Så det har varit kul att se honom. Ja, får vi se prov på där hur han visar att han känner sig bättre i kroppen och precis som du säger, lite starkare. Så är kroppens vassaste spelare de senaste åren här också och burit sitt i även i lag. Så en väldigt duktig spelare. I den andra scenen som mot varandra här. Över bordet så att det gäller att hålla mot det och kunna variera returerna hela tiden, där bra placering. Kan tänka mig att man från Karlskrona publiken så gärna ser en repris på den hemma så. Ja, bra. Victor släppte iväg. I första attacken för långt ner för då blir det för långsamt helt enkelt. Nabbar på sin forehandsida och mer traditionellt vanliga backside på sin backhand. Gummi på både forehand och backhand och attackerar med skruv från bägge hörna. Precis som de flesta gör på framförallt här. På båda borden här så är vi rankad 5 i världen. Det är 17, det är Mattias som är lite lägre här. Men sett inte alls speciellt aktiv på World Tour-tävlingar eller WTT-tävlingar ute. Men har ju varit en av de bästa spelarna i ligaspel och Champions League i Europa. Om inte den bästa de senaste 2 åren. Och där kommer den också, bra variation där. Gång också sen lång. Mattias har plockat upp lite grejer och jobbat på nu. Kanske haft lite lugn. Svårt för toppspelare att hamna i liksom ett frekvent tävlande när man inte spelar. Mattias skulle komma upp i nivå igen. Skolan i vad det verkar vara både i Ungern i senare sommar och eventuellt till och med åka över till Peru. Väldigt duktig spelare. Och rankingen är ju gått igenom lite förändringar här internationellt. Men här speciellt mycket kvalitet och det är någonting som här Victor naturligtvis är tar. Ja, lite sämre kvalitet i slutet. Startmässigt och utvecklingsmässigt och så. Det är jättekul för Krille som är skadad eller har känt en etablerad landslagsspelare också. Så att, men jag tycker ändå att kvaliteten har varit ganska bra. Jag tycker att spelare som just Victor har verkligen varit föregångare. Från Surf. Sen möttar mycket en surfspelare som är mer välkänd för publiken. Jens Lundqvist, den tredje surfspelare i rad. Brodd. Så alltså Victor har då varit deras väg. Bra. Ja, exakt. Nu har det varit lite tryck i grejerna här i början. Lite racket jobb helt enkelt som man har. Det är starkt. Väldigt bra räddigt utav lägg så att säga, så att den var nyttig. B-
Bra serve till Mattias. Lurar. Så kommer en bra serve på andra sidan. Så är det poäng. Där. Så att, sen från 7-5 så går 8-4. Det är en ruskig skillnad. Alltså. Mm. Det ger också energi. Svår marginal. Lite marginal. Då går jag. Poängen istället. Kanske inte hade fått jättestor betydelse ändå, men snygg räddning utav Mattias, och sen har han ju turen med sig när han räddar in den här bollen på smashen från den tar på kanten, och hade varit snyggt om det där slaget bakom ryggen hade kunnat gå in också, men man blåser bort de flesta från den här från bordet, så viktigt för Mattias att sätta press hela tiden på. Där ser vi att hans attackspel, så är det väldigt viktigt för Mattias också att hitta rätt distans just i där, om man tittar på, ja, det var lite överarbetat där. Hitta distansen till bordet är viktigt för Mattias. Mot mitten, mot föran. Effektiv där, igång med sin kärlek. Världsmästare både i lag och i dubbel. I första attackerna, tycker jag. Lite bättre koll också på returen. Faktorer så här långt i detta sättet. Mm. Vi såg att de bytte boll där. Spelar väl lite missnöje. Jag tror Mattias som uppmärksammar på något fel på bollen. Och väljer då att spela in en ny boll. Och bollen kom från Ingla Lundbäck. Om Mattias tappar lite kvalitet så är det Victor där och hugger. Lite ivrigt. 7-11. Och där är det kvitterat. Momentum och tempo och liknande i serva. Tagit hem det fjärde setet och utjämnat till 2-2. Det är 11-6. Istället Victor Brodd som slår. Faktiskt Mattias Falks nabbgummi lite grann där, i form av grepp på bollen och så. Navigera även där uppe ovanför axlarna för Mattias Falks. Bäst av 7 att ha ledning med 3-2 ger en jättetrygghet. Så jag tror båda, det är inte givet att Mattias Falks ska ta hem den här nu. Märker vi på honom också. Inte spela på bara, jag kan tycka att ibland är det liksom lite just hans kan man säga, ibland oförmåga att identifiera de här olika situationerna som nu har ju den kvar, men det ser ut att han kommer få använda den i ett underläge. Han håller på att ske på bord nummer 2 där Anton Kjellberg har 7-3 mot Truls Mörgård i femte setet. Vacker avslutning, attenterat. Duell slår i nät. Väldigt starkt utav Victor.
är det ju ändå en, han måste kunna hålla undan returerna och där flippar ja. Ett slag som han faktiskt inte hans styrka direkt. Nej. Många som spelar på att han inte har den som sin repertoar på det sättet. Men det gav ju prov på fint prov på där. Ska se hur han klarar av det här. De är höga och fina. Oh. Ah, de var inte långt ifrån. Inte långt. Kreuzmann går illa ute. Hur gör han svenska mästaren? På bordet. Lite frustrerat från... har gjort det många år. Gjorde han 2013 när han var här som 14-15 år. Oj, oj, oj. Den här är viktig naturligtvis. Bra riktning. Kulsmör går tillbaka in i matchen. Tunga får den. Jag måste ut med den där i alla fall. Och det kan betala sig på nästa boll faktiskt. För att... Åtta lite så. Mot Truls Mörgård. Strålande backen utav Viktor Brodd. Lite lösare första öppning. Borde ge lite självförtroende den blocken där kan jag tycka. Ja, den sitter rakt i nät och det är 3-3 i denna semifinal samtidigt som vi har två matcher. Och via kanten är det nu 3-3 i även den semifinalen. Många snabba faktiskt. Jag tycker att... Ja, det där... Stängt och hårt och då är det tuffa bud för Falk. Mm. Han lyckas ju ta poängen där efter en missad forehand och det är 2-2 helt enkelt. Återigen en lite längre. Bra form helt enkelt och duktig spelare. Egen inom räckhåll. Det är 6 poäng kvar att vinna. För en god Viktor Brodd. Ja. Några av helt här. Nej men så är det. Det brukar vara de typen av förändringar som gör att man får framgång på andra områden. Så att, På en god Viktor Brodd. Underläge, så just nu är det Truls Mörgård på väg mot final. Vi sa tidigare att marginalen är små. Samtidigt som Anton Kjellberg servar i underläge 5-9 på bord 2. Nätkanten ut. Bollen och sånt där. Jag förstår att det är någonting som är irriterande, men... Det är från 5-10 till 8-10. Ja, Mattias åker i backen och åker ut. Viktor Brodd till SM-final. Hans första SM-final någonsin.